Oh my... Kolla vad jag precis gjorde. Jag spelade in 6-7 stycken TikToks. Och jag glömde att sätta på receiven, så micken funkar inte. Så det är bajsljud på de här. Och jag aceade dem liksom. Jag gjorde dem riktigt bra. Det var bra ljus och bra färg och lite blommor. Alltså det var riktigt bra TikToks. De hade potential alltså. Fan vad irriterande. Något annat, det är måndag morgon. Grabbarna sitter där och skriver posters. Jag har precis kommit till kontoret. Det är inte ens morgon, klockan är 14. Men jag var i Stockholm i helgen och hämtade upp lite väskor och sånt där. Och vi blev hasslade på 13 000. Jag ska visa. Kolla på det här. Ni vet That's Anton, min vän. Jag köpte en väska från Blocket. Jag började smsa med killen liksom som sålde den. Och han bara, jag kommer inte frakta den på något sätt liksom. Så jag bara, okej, men om jag skickar en vän som kan hämta upp den, funkar det då? Han bara, absolut. Så Anton, han var snäll och åkte och hämtade den här. Anton och Daniel, shoutout till er. Jag köpte den i måndags. Så åkte jag och hämtade den här i helgen nu i Stockholm. Direkt när jag såg den, jag bara, oh my god, det här är en fucking kopia. För det, man ser på den är gråaktig, den har felaktig färg. Man kan se på heatstampet på här att det är totalt fel font. Man känner att materialet är ofta, det här är liksom gummi, det här är inte läder. Det är gummi här liksom, det här är en riktig liksom Turkiet-kopia. Och killen som sålde den, alltså, fy fan vilket jävla as han var. Han vägrade att ge tillbaka någonting. Kolla, han sa så här, jag köpte väskan online för 3 år sedan. Jag ringde upp honom och bara, tja, du sålde mig en fake-väska. Men jag kan omöjligt veta om det är samma väska. Jag lämnade över den för 5 dagar sedan. Och jag bara, han var 40 år gammal, alltså jävla gubbstrut alltså, som scammar unga. Så jag bara, du, om jag kan bevisa att det är samma genom bilder och skit liksom. Han bara, ja, kanske i så fall, men det känns väldigt konstigt det här. Det känns faktiskt väldigt, väldigt konstigt. Kolla på det här. Om han köpte den här väskan och använt den i 3 år, varför i helvete sitter det plast fortfarande på den här jävla zippen? Jag tror helt ärligt att den här gubben hade paraknas. Han beställde den här för 2 lax, sålde den för 13 000 och nu ska han leva sitt goda liv med sin sambo i Nacka liksom. Man bara, för helvete. Så vad gjorde jag? Jag ringde upp och pratade med honom. Jag bara, jag kommer polisanmäla det här. Det kommer inte leda någonstans. Men om du vill göra affären ogjord så kan vi göra det. Han sa nej, jag kommer inte göra det. Så jag sa bara, okej, vi gör så här, ge tillbaka hälften. För att jag gjorde ingen kontroll och jag tog en risk. Så jag bara, får jag tillbaka hälften, är jag nöjd. Han bara, nej, jag kan inte göra det. Och sen så tänkte jag, okej, då går vi i krig. Då ska jag fucka den här gubben alltså. Så jag började kolla upp hans LinkedIn, vart han jobbade. Jag tänkte så här bara, om jag inte får tillbaka pengar, då kan jag få lite nöje av att skämma ut honom socialt. Det vill säga, skriva till alla hans familj och vänner och bara, tja, han sålde mig en kopia och hans kollegor och lite sånt där. Du vet, utsätta honom för lite social terror, tänkte jag. Då blir jag nöjd, då får man liksom, det känns bra i hjärtat. Ja, vad händer då? Jo, han ringer upp en halvtimme senare, för han ser att jag varit inne på hans LinkedIn. Och bara, du Fredrik, jag skulle faktiskt kunna tänka mig tillbaka 6 500, det vill säga hälften för den här väskan. Men jag har inga pengar just nu. Imagine, jag skickar 13 lax den här fucking gubben i, vad var det, i måndags. Och nu har han inga pengar. Så han har ju förmodligen blåst bort de där pengarna på skit. Eller så hade han inga. Grishtåg. Han var väl på Hell's Kitchen och körde bollhav i helgen eller något. Nej, men skitsamma. Det är sådana saker som händer under business. Nu har den här monologen hållit på en stund, så nu ska jag börja filma de här TikToksen igen. Fråga Johan vad han gör för något. Jag håller på att skriva ett posters. Så nu har vi äntligen lyckats få inställningarna bra. Så nu blir de så här, fina. Jägerbomb poster, 70x100. Nej, 70x100, stor. Nice. Är du den du vill vara poster? Så just nu egentligen håller vi bara på och skriver ut alla posters som vi fick i helgen. Tack så mycket till alla som köpte. Fortsätt köpa. Det är skitkul, så kanske vi kan få avskrivningen på skrivaren och bli klar lite tidigare. Fan, jag fick ett DM av Bingo Rimér i helgen. Ja, just det. Så vi ska, han bad mig sms honom nu. Han skrev på DM. Så vi tänkte skriva med honom, köra ett litet möte. Han kör ju lite konst, lite tavlor. Man kanske kan göra en telefonmöte med honom då. En Bingo Rimérex merch collab där. Nice. Vänta, vad skulle jag säga nu? Jag la förra veckan ut en video på TikTok om en Moncler-väst som jag såg på Kronofogdens auktionssida, som jag ansåg var fake. Och såklart hade man rätt. God morgon! God morgon. Du kan ju vara lite engagerad ändå, som att du kan låtsas. Kan vi prata med Ludvig? Du kan väl låtsas som att du gillar att jobba. Ja. Hej Ludvig! God morgon! God morgon! Allt väl? Va? Fy fan vad guld. Där är de sista skrivargrejerna. Yes sir. I den här så är det gummisnoddar. Vet du hur många gummisnoddar ligger Var det här? 4 000 eller vad var det? Typ 3 och 5 000 gummisnoddar i den här lilla jäveln. Den här lilla jäveln.
Nej men pappret, vi nämner det i videon vi släppte i förra veckan. Men pappret är ju 43 cm i bredd. Och postersna är 40 i bredd. Så vi har köpt nytt papper nu som de har skärt till. Som är 40 i bredd så vi kan skriva ut dem. Skärt ut. God morgon. Nu ska vi byta papper. Lift the spindle lock lever and remove the roll paper. Jag kan dra några. Så. Där då. Sådär då. Okej. Ja, det stämmer. Inte så, ja precis men paper remaining är ju mer. Okej. Tappar en del. Det har vi den. Let's fucking go baby! Men du har tagit upp mitt bord Johan. Har du gjort ditt livs viktigaste affären? Skandiamäklarna. God morgon. God morgon. Det är, vad är det för dag? Onsdag. Onsdag är det, det är onsdag. Det är bara jag och Melke på kontoret än så länge. DHL var precis förbi och lämnade ett litet paket. Tänkte vi skulle unboxa det. Så här. Sen har vi även fått paket från Nocco som vi ska öppna sen när alla grabbar är på office. Vad fan är det här? Skärduken. Ah! Det är en genomskinlig skärduk som är självläkande. Okej, så det här är alltså till att vi ska skära upp våra posters med. Exakt, de som är fyrkantiga och så vidare. All right. Vi har ju några posters som är felgjorda som vi kan liksom träna på. Ja, det blev ju en del där. En viss person skulle ställa in posterskrivaren. Ja, men tur att vi kan träna på det nu. Den var ju hård. Så du ser att det blev ett litet märke där. Typ, kanske inte. Men det här ska alltså då försvinna sen. Sjukt! Vi testar väl med någon av våra posters? Försök då. Ja. Ja, men lite träning sen. Ja, ni är färdigt. Men det funkar i alla fall. Ja. Okej, tja. Vi har fått 2 paket här. Det ser ut som en från Nocco och en från Clean Drink. Vi är faktiskt YouTubes största drinkluder här. För att vi får ju faktiskt sponsdrickor från Nocco, Celsius, Clean Drink ibland, Red Bull ibland. Vet du vad? Vi är bara glada amatörer som tar emot alla gåvor vi kan. Och det här är ju då den nya smaken. Ice Soda är tillbaka, eller som jag kallar den, sockerdricka. Det här är väl din... Jag gillar Ice Soda faktiskt. Ja, det här är väl din favorit? Sen har vi en liten tröja här till Ludde som vanligt. Nej, tänk om den är smal. Hey! Nej, det här passar nog det mycket faktiskt. Nej, det där är min Den här favorit. passar ju inte Nej, dig. Det där är min favorit. Det här är min favorit. Bror, den är XS. Nocco, always in style. True icons never fade away. They just disappear for a while before making their comeback. Ice Soda är tillbaka. Och hur kan det här vara en... Nocco, ni som är liksom stora grabbar, hur kan det här vara en large? Den här kommer ju vara tight på Ludde. Nu har vi fått våran cutting board som vi filmade. Och då måste man ju printa ut med såna här margins. Som ni ser så har det tryckts liksom grejer i hörnen. Så att man liksom lätt kan linea upp linjalen och kutta. Nu har vi lite Celsius-paket här. Shoutout till Jocke på Celsius som löser lite konungdricka till grabbarna på kontoret. Ja, då tackar vi Celsius och Nocco för era fina paket. Och så säger vi så här. Ja, om det finns något annat dryckesföretag där ute, då är vår brevlåda öppen. Eller hur, Melker? Wow! Nej, jag vill inte ha Ice Soda nu. Okej, ska jag smaka om det har blivit någon skillnad på den? Om den har liksom förbättrats? Det är dock intressant, ja. Okej, vi ska se. Exakt samma. Alltså det sjuka är att jag visste inte ens att Ice Soda var borttagen från sortimentet. Alltså det känns som jag köpte den senast för ett halvår sedan liksom. Nice. Exakt samma. Ja. Fan, vart och käkat lite med polaren och lillebrorsan här. Fan, jag fick höra det sjukaste nyss. Jag var tvungen att ringa upp Johan och skulle ställa lite frågor angående lite hemliga saker. Och fick höra då, jag bara, ja men har ni det bra, du och Lovisa på Yasuragi? Och han bara, alltså nej, Lovisa pluggar. Jag bara, va? Så Johan har alltså åkt på Yasuragi, det är så här spa typ, med sin bästa vän Jonas. Så Jonas och Johan är liksom och spar på Yasuragi tillsammans. Jag trodde han åkte med sin tjej. Det där är så här parställe, de åker Yasuragi, det är lite romantiskt. Men han åker med sin boy liksom, what the fuck? Johan, vad händer bror? Vad händer? Tjena!
Du vet, vi ska iväg på möte nu, vi är lite senare, vi kom på att vi hade möte. Och du vet, förra mötet vi hade med han som äger den fastigheten vi ska flytta till, så sa han så här, ja men räkna lite på det, se vad ni kan göra. Vi kom tillbaka till kontoret och Ludde bara, ja men han säger det rätt, vi borde räkna på det. Det är ändå så här 50, 60, 70 lax i månaden eller vad fan det blir med alla kostnader. Och nu betalar vi 15 000, så det är jävligt mycket mer pengar liksom. Och jag bara, Ludde för helvete, räknar jag men i efterhand. Vi drar på oss kostnaderna och sen räknar vi hur mycket pengar måste vi tjäna för att det här ska bli värt det. Motivationsfaktor. 100%. Läxa från bossen. Man kan inte sitta och räkna, du måste sälja så här många slickepinnar. Kom igen för fan. Vi är en jävla godisbutik, vi måste sälja. Kom igen Ludde, nu sticker vi. Fuck det här. Känns det där då? Mötet. Det kändes bra. Egentligen, vi hade ju möte för 2 veckor sedan när han sa så här att fan grabbar, räkna på det här nu. Känns det här bra? Kommer ni ha råd med det? Och egentligen, vi hade inte räknat ett skit. Utan vi gick dit och sa bara, vi kör. Så nu vet vi inte exakt vad det kommer landa på. Men vi räknade ungefär att den här nya lokalen på 5 års tid kommer kosta oss mellan 4 och 5 miljoner kanske. Så vi har precis skakat hand. Vi har inte signat något än, men vi har precis skakat hand på en kostnad på 4-5 miljoner över 5 års tid nu. Så ja, det är lite läskigt. Det kommer det vara, men det här tvingar oss att pusha oss själva. Tvingar oss att fortsätta utvecklas och fortsätta liksom bygga verksamheten. Så jag tror att det är någonting bra. Jag tror att diamanter, de skapas under högt press, högt tryck. Och just nu så gräver vi oss in med lite högt tryck här. Så min fucking broder. Följ oss på YouTube för att se om vi går i konkan. Helt ärligt, ni kommer få följa med på hela resan. Jag tror att vi kommer sitta och vlogga så här om flera år. Alltså om typ 2 år så kommer vi sitta på nya kontoret och sitta och prata och babbla på. Så ja, vi får klippa till det om någon vill edita det här i framtiden. Ja, till nya kontoret. 3, 2, 1. God morgon. Det är, jag vet inte om jag är fokus nu. Det var svårt att vlogga med en sån här stor kamera. Det är torsdag idag. Jag skulle precis göra frakten. Johan har ju varit på Yasuragi med Jonas, hans polare. Så jag vet inte om han kommer in idag, så jag måste göra frakten. Men det är lite svårt att göra den faktiskt. För att, ni ska få se. Det är kaos här. Ludvig, vart är du? Han har ingen tröja på sig, men... det är ju massa grejer i vägen för frakten. Ja, så här är det va. Vi har ju så många lådor. Och de har ju stått inne på kontoret tidigare. Men nu ska jag upp med en fotovägg där inne på pingisbordet. Så då måste vi få bort alla lådor och då gör vi en liten lådvägg här. Så det är lite rörelselagret just nu, men jag får klara mig ändå. Ja, det är en liten olycka då. Först och främst, jag är redan skadad. Jag skar mig igår när jag lagade mat. Det pulserar. Och nu, jag och Ludvig håller på att bygga upp en fotostudio så vi kan fota all Louis Vuitton. Och det är bara att filma. Lite glaskross. Jag ska visa. Det var också Fredriks fina årets unga företagare som blev av med glaset helt enkelt. Så det är tråkigt för honom. Men den är ju fin ändå. Vi får ersätta tavlan. Sorry Fredrik, I guess. Vad händer? Jag har lite bullar till. Wey! Jag har en dålig nyhet Fredrik. Vänta, grabbar. Jag måste snacka lite mjölk här. Vi hörs senare. Det är snällt att vi får bullar. Ja. Jag har en dålig nyhet. Vi råkar ta sönder din tavla. Nej! Jag var ju årets unga företagare. Vad gör ni grabbar? Nu går vi i konkurs. Nej, det är lugnt. Jag hoppas att du... Det är bara en tavla grabbar. Sånt där händer. Tack. Kolla på den här fotostudion jag har byggt ihop nu. Så Hej! Vad är det? Det är Ludvig som har byggt den. Och jag och Ludde har byggt den här tillsammans nu. Och jag har fixat första väskan här. Så vi ska börja testa om hur det kommer se ut när vi fotar. För vi ska börja sälja de här snart. Tidigare. det är som helst då. Det är fucking råd. Fattar ni det? Ge mig alla era grejer! Nu är det dags igen. Tjena Adrian! Tjena Gustav. Bra med det? Det är bra, hör du själv. Jag bettade 12-20. Jag sov i 2 timmar. Men vad fan, Jag somnade 06. Åh fy fan. Tjena Ludde! Jag är fan pigg alltså. Jag trodde verkligen inte ni skulle komma nu alltså. Du tror mig själv? Ja, det är sant. Klockan är asmycket, jag är 12. Jo, men när jag pratade med Adrian vid 9:30 så låg ju du bara... Vadå? Varför tar du den klockan? Jag står istället. Vad är klockan? Hej! Jag trycker på vägen. Vad är klockan? Ja. Vad är klockan? 11:52. 11:52. Fel svar. Dyr som fan. Vänta, vi behöver göra... Du behöver stå och vicka. Vad är planen Johan? Okej, den här steamern, Ludde har ju, jag var ju borta i 2 dagar.
kommer tillbaka till att det har varit total makeover på kontoret. Ludde har ju nu lastat in alla klädlådor här in till hörnet. Jävligt smart. Men nu måste vi ha någonstans att ha steamersarna. Vi hade dem ju här förut. Då tänker vi här. Och vi insåg att vi behövde höja upp dem lite. Då improviserade vi, tog lite fraktlådor. Det är nog skitbra. Men den där steamern är inte så lätt som man tror. Vad väger den? Säkert. Vad tror vi att den väger? 80 kilo. Ja. 80 Det kilo enda jag kanske. tänker på också är dock om kartongerna klarar att bära upp den här. Att den mindre kanske är bättre. För att den här kanske är för tung. Och blir Fast fram... vi vill typ ha den här där. Ja. Det vi ska göra nu är att vi ska lägga upp den på den här pallen. Så att vi kan pumpa upp den så mycket som möjligt. Och sen så ska man bara kunna, i best of worlds, ska man bara kunna skjuta över den sen. Vinkla upp den. Jag måste pissa och sen så måste jag åka och köpa blommor nu. Va? Ja, men jag ska bort ikväll så till några polare som har flyttat. Och nu står det ett blombud utanför, basically. Ja, okej. Jaha, okej. Ja, men Så, det är lugnt, jag och Melker löser det. ska vi Vi är ta starka. Nej, vi måste ha Ludvig att bära den här. Börja med classified så Ja. kan jag komma tillbaka. Och jag håller på att lasta in med skräp och skit. Så. Okej, nu måste jag stänga av kameran, nu blir det kallt.